Jakob Ondrejka efter matchen mot Bodø Glimt. 2-3 slutade matchen till norrmännen då. Men ja, berätta om matchen här. Nej, vi mötte ett bra lag idag. Jag tycker vi har en bra match. Det är högt tempo hela matchen. Och jag tycker vi visar att vi är ett bra lag och ska vara där uppe bland toppen och kriga. Och eftersom det här är ett bra lag, jag tror de vann norska liga förra året. Det blir med i Conference League fortfarande. Så, nej, jag tycker vi har en bra match och vi tar med oss mycket från den här matchen. Första halvlek var ju kanske tufft. Det stod tidigt 2-0 till Bodø Glimt. Sen var det ett 2-1 mål som Boateng gjorde där. Men andra halvlek då, får man ju verkligen säga att där steppade vi upp. Vad sa ni i paus? Nej, vi sa bara att vi måste steppa upp lite grann. Att vi måste våga visa oss. Speciellt i speluppbyggnaden. Att vi vill visa oss och spela ur deras press. Och det tycker jag vi lyckades bättre med i andra halvlek än första. Riktigt bra till och med. Det var bud på flera mål. Det var någon straffsituation där. Men i 58 minuten så kom ju Rasmus Alm in och var inblandad i målet då. Ditt mål. Berätta om målet. Nej, jag vet inte om det är Johan som slår en boll in på Per som skarvar den ner till Rasmus. Och sen så följer jag med in. Jag tror jag står offside i första läget. Men, så jag är före motståndarna där. Och så kallar jag på Ralle och han spelar mig. Så det var bara ett öppet mål att sätta dit den. 2-2 betyder det då. Och sedan kommer något 2-3 mål här från Bodø Glimt som halvstuts sådär. Men någonstans så tar ni med i den här matchen. Kanske framförallt andra halvlek. Precis, andra halvlek är riktigt bra match. Så vi får ta med oss det vi har bra där. Och först och främst får vi ta med det vi har mindre bra och utveckla det. Vad har jag bara